så här att jag och kameramannen till lika redigeraren, vi drar till Berlin. Och vad ska vi göra i syndiga, dekadenta Berlin? Jo, vi ska besöka Raw Wine Fair. Var är ni? Ja, vi är i Berlin och i Markthall 9, där just nu den här stora mässan Raw Wine, som startades av Isabelle Chiron, och Master Wine Isabelle Chiron, och hon verkligen är eldsjälen för att bönder som inte använder massa kemikalier och det vi kallar naturvin och i Sverige nu då naturvinrörelsen, och de vinbönder som är här idag då, det är sådana som tillverkar viner utan kemikalier i vingården, och många av dem som inte heller tillsätter svavel till vinerna, och så det är vinodlare, vinmakare från stort sett hela världen som är här. Och ja, berömda och sådana som man kanske aldrig har hört talas om. Och det finns också vinodlare från Georgien, från Frankrike, från Italien, Spanien, USA, etc. etc. Och ja, här står vi nu vid ostronståndet och kan köpa för 10 euro. Så det är väl någonting att satsa på. Sen kan man ju skölja ner det med någon risling från Pierre till exempel. Så det är väl vad vi ska göra just nu. So you just tell us a little about your winery and your philosophy of making the wine, because it's not so common that you skim straight wines in Alsace. My father begin organic wine growing 1970. In this time in Alsace was 3 wine growers organic. Okay. And today we are 370. Oh, that's good. It's very nice. I am happy. Yeah. And 1981 I begin biodynamy. Yeah. And 1999, 20 years ago, we begin the first wine sulfur-free. And today we vinified 80-90% wine sulfur-free. And we make since 6 years more and more maceration, short maceration, not all-round wine, just short maceration. Short maceration help us to good fermentation. When you have no sugar in the wine is more stable. Sugar is food for the yeast and for the bacteria. When wine totally dry, he's naturally more stable. Sometimes, when the pH very low, it's possible vinified wine with residual sugar sulfur-free. But it's very complicated. By dry wine, it's more not easy, but not too risky. Sulfite,
the molecule sulfide have six valence, six arms. And all proteins come from 21 acid amine. And these proteins complex need sulfide. We have six arms. Okay. And when you eat meat, but it's natural, it's organic sulfide. Huh? That's the difference. And the sulfide, it's a fixator vernis. And after wine cannot move. This wine are free. This wine have more moving. And more and more people sensible of the organic effect, better organic effect on this moving, are more musical wine. Other are more museums wine, fixed. On this style of wine are move, live, musical wine. Okay. It's my interpretation. Very nice. Yeah. Should you prove anything? Yeah, you proved them that. I love this reasoning. It was so straightforward and so balanced. This reasoning, when I drink, it's not just here on the brain, but I can feel in my body. Do you want to test the other one? Yes. Have you tested Eichberg? No. Ah, that's interesting. Very interesting. Thank you. Do you want to test different wine? Okay. Yeah, it's for the end, not for the beginning. For you? Oh, wait. It's awesome. This one is like that. No, the nail is ruling. Hold on. Lovely. Det är mycket fräschare än gevurten. Det kan bli så oljig och fet och tung och kladdig. Oftast väldigt mycket restsötma. Det här är helt torrt och den har de här blommiga tonerna, men det är mycket mer åt det raka hållet och syran känns verkligen. Det känns inte som det är hög alkohol. Jag vet inte om det är det, men Pinot Noir. Jätte sådär slank färgdoft. Ren. Jättegott. Hög syra. Väldigt ungt, det här behöver lagra. Många på sig, det är 2018. It's not so usual in Alsace that you skin macerate Riesling. You are quite... All people say you can macerate a Pinot Gris Gewürz, but yes, not Riesling. Yeah. And I think macerated Riesling, it's 2017, yeah. 5 years in the future. Classic Riesling go down, yeah. And det är väldigt ungt och knutet just nu. Ser du färgen? Det är jätteovanligt att skalmacerera Riesling. Man anser att det kan man inte göra. Så han är väl ganska ensam i Alsace att göra det. Ah, okej! Friskt, torrt, supertorrt. In Croatia. Ah. Yeah, in Dubrovnik, in the wine bar. Nice. So we are a small winery in Croatia. We produce approximately 50,000 bottles a year. We moved actually our old winery to a new winery now, so we have actually
basically five stages of winery. On each level there's a different kind of vinification, and above we made a hotel. So we actually go through each stage of the vinification. So from the grape to each level of vinification, and then we actually bring it to the plates in front of the guests. We have approximately 18 labels now outside, and yeah, I don't know if you would like to try some. Then we can start with the Antica 2011. It's 100% Malvasia. 90 days of maceration and 7 years in big wooden barrels. We just bottled it not even 1 month and a half ago, so it's still a bit funky. It needs a bit more time in the bottle maybe, but you can already recognize our Malvasia if you had maybe before the Antica. Filmar du färgen? Skalmacererat Malvasia. Solbrillen. Va? Har du solbrillen? Jag har glömt att ta på mig dem. Fantastisk doft. Alltså jag tycker det är mycket frukt och nötskal. Jättehärlig, frisk, läskande syra. Wow, what the acidity is so fresh. But still a full body, right? Yes. Really nice. Very good. Ja, du kanske ville prova. Jag kan väl låta prova sen. Tillsammans och skalmacererade tillsammans och sen stora fat. Väldigt knutet ungt fortfarande trots att det är 9 år gammalt. Komplex. Otroligt frisk syra och komplex. Ung baby. Then we have the last one, that's a Teran 2009. Yeah. So our local variety. Also 35, 36 days of maceration and 8 years in big wooden barrels as well. So from 55 hectoliters, old wooden barrels. Yeah. Mörkfruktig, mörkbärig, lite animalisk terran. Deras lokala. Jättegott. Vad lätt. Was really elegant. Those are the two ones we bottled 1 month and a half ago. Yeah. And we're really proud of them. Yeah. It's still a couple of years in bottle, and I think this will be